området. Och banan i Målilla är 305 meter lång och du har besiktat den. Och vad finns det att säga här? För det är ju en bana som i normala fall inbjuder till intressant racing. Jag tror att de har lyft det ännu mer för att de har förberett med bra mattning, de har rivit materialet. Jag tror att man fått till startspåren ännu bättre. En av tvåna var en stor fördel tidigare i geografitävlingarna, men de har jobbat jättemycket med ytterbanorna också. Så att det ska bli jämnt ända in i första sväng. Sen har man lite mindre material längst inne på svängarna, genom svängarna. Och så har man just ut materialet något så att det ska kunna gå att hämta fart där ute. Ja, länge sedan jag såg så mycket material på en spelbana i VM-sammanhang. Det brukar ju vara mer eller mindre. Ja, och det är ju fint och jämnt utlagt. Här har ni första svensk ytterkväll, Magnus Sorro Zetterström. Jag är ju här likväl som alla andra att försöka vinna. Och när man står på startlinjen då gäller det att koppla bort vem man möter. Och det är inte alltid lätt, men jag har lyckats så här långt och det är jättepositivt. Vad tycker du om banan? Idag kändes jättebra, så det var riktigt bra förhållande idag. Så jag hoppas verkligen att de kan få till samma imorgon. För att då kommer publiken få se kanonspel där ute. I det första hitet alltså kommer vi att få se 38-åringen från Eskilstuna som har en massa gäster på plats här som hejar fram honom. Röd Kenneth Bjerre, blå Greg Hancock, vit Rune Holta och gul Magnus Zetterström. Ja du, det är ju fyra startsnabba här. Ja det är det. Magnus han lever ju mycket på sina starter och han är väg bra, då åker han fort. Men när kommer han lite bakom så brukar han svårt att jobba sig förbi. Du sa att han hittade en cykel som passade perfekt igår, så han ställde undan direkt. Direkt, ja. Och så jobbar han med sin andra cykel för att få den i nivå med den första cykeln. Så att jag hoppas han kände rätt igår på träningen. Banan är ungefär likvärdig som det var på träningen. Så att det bör vara förberett för lite framgång. Hemligheten att lyckas på den här banan? Nej, det är ju starten ögonblicket här. Första heaten kommer att vara lite följa jobb, så att starten är helt avgörande just nu. Zetterström gul alltså. Hit nummer ett, nu inleder vi Scandinavian Grand Prix 2010. Ja, grej. Det flyger ändå grej. Och Zetterström är tyvärr sist så här långt. Ja, får inte hämta någonting där ute för att det är få så pass bra där inne. Så han blir helt bara bakom, så att det blir svårt. Inget riktigt attackläge på Zetterströms ordning så här långt efter. Ser även honom här som brukar kunna vara riktigt fast med att runda fältet. Han har inte ens en möjlighet att komma i kamp Bjerre för att attackera det fullt ut. Greg Hancock som verkligen behöver ett resultat, för han har haft en mycket jobbig säsong i VM-sammanhang. Ja, sen känns som att han tappar sugen lite grann, men nu ser det betydligt bättre ut. Ja, det gör det. Och jag får en strålande start på kvällen. Tyvärr ingen svensk poäng i det första hitet i Målilla. Ja, det var ju lite illa för Zetter, så att han var liksom inte med från bandet heller. Men det har ju varit så tidigare att det är svårt att komma där från fyran i inledningen på tävlingen. Greg Hancock tar hem den första trepoängaren. Hancock som visar fittformen då. Han åkte bra, riktigt bra i elitseriematchen i tisdags. När Piraterna borta slog Rospiggarna. Hans gamla hemmabana var han mycket stabil. Noll tyvärr för Magnus Zetterström. Och här har ni Hancock som har haft den bedrövliga tävlingen. Men här får han applåd utav sitt team. Och det är han ju absolut värd. Ja. Man ser Greg på bana två här, han hoppar iväg direkt och det drar så fint in i första. Bjerre har en fin start från innen också, men han hade en chans. Zetterström missar lite från tejpen och blir bara avhängd genom första sväng. Det är för långt där ute med så här bra rit där inne. Sen händer det just ingenting i det. Nej, det blev ett följa jobb. Ungefär som jag sa innan, och det får vi nog se här första omgången. Att det är den typen av speedway innan materialet försvinner från innerspåren och flyttas ut. Jaha,
Då konstaterar vi amerikansk hitseger i det första hitet. Och nu är det dags för hit nummer 2, alldeles strax. Med Hans Andersson där. Mest Dackeföraren som varit klubben trogen för sin 12:e säsong alltså. Och han har ju inte vunnit här, men har varit väldigt, väldigt nära. Bland annat 2006 då Andreas Jonsson snuvade honom på segern i en tuff, kladdig final. Ja, verkligen. Det var regn hela tävlingen då, så de gjorde upp en ganska tuff match där till svensk fördel. Men jag tror bana 2 här kan vara till fördel för Andersen. Nicke Pedersen i och för sig är ju startsnabb på innerspåret, men jag tror Nicke är lite klen från skadorna. Hit nummer 2. Nicke Pedersen röd, Hans Andersen blå, Jaroslav Hampel, VM-ledaren, vit. Och så mycket intressant comeback, Emil Seifertinov som inte kört något sen olyckan i Prag. Spännande att se om han brukar vara snabb från start, men om det räcker till från ytterspåret här. Vilken lucka som man gick igenom. Nu blir han svår. Asså, han laddar på. Emil Seifertinov, he's back in business. Oj, nu är det gamla gubben tillbaks här som han åkte när han kom in i GP-serien förra året. När bara Ludde och fick handling och stämma. Långt på lång. Och Emil Seifertinov, Nicky och Hans. Aj. Och de två igen, om hitet stoppas. Ja, de åkte och stånade hans länge innan det där hände. Ja, det är inte en tillfällighet att Andersen och Pedersen, jag hann inte säga det faktiskt, att vi har de båda kompadanterna på banan samtidigt. De har ju genom åren varit med om en massa fighter som har inneburit bland annat såna här saker. Ja. Det ska ju vara tufft, men ibland blir det lite fel. Där, det går ju, det är precis där Nicky stannar runt och Andersen kan inte ha ingen chans att väja för det. Men det föregicks av lite konstig körning då från båda förarna i svängen före. Han stupar otäckt rakt i backen, att Hans Andersen bara kliver upp efter det där är ju... Väldigt glädjande. Ja, Nicky Pedersens miserabla säsong fortsätter. Han ligger just nu på 8:e plats och jagas utav 3 hungriga svenskar. Ja, så det här är ju en fördel i svensk synvinkel då. Även om det är tråkigt för Nicky då. Men att han har ju stora problem, Nicky, att komma tillbaks där han har varit tidigare med flytet. Det är ingenting som stämmer. Ja, besvikelsen går inte att ta miste på, men ja, han har ont där också. Mm. Han har ju en skuldra som är trasig sedan tidigare, så det... Jag tänkte just komma till det, att han är ju redan sargad, och här har ni en som har ont också. Frågan är om han kan ladda om batterierna, backerföraren, som har hemmabana. Tycker du att, ja, du säger att visst, köra hemma i Danmark en sak, men det här är mitt hem. Målunda, det är ju mesta hemmabana. Jag träffade nere vid sargkanten och han sa det. Nu är man hemma. Det var första han sa när jag såg han. Så att det är verkligen hemmabana här. Det är synd att de inte visar incidenten innan Nicky går runt. Ja, Andersen går in hårt i backen där. Ja, det är ju ofattbart att han bara kliver upp egentligen med tanke på att han stupar här. Rätt i huvudet. Eller huvudet rätt i backen. Ni kan mycket gärna gå in på gpbloggen.se/sport. Tyvärr har vi haft tekniska problem idag och inte kunnat uppdatera sidan. Men vi har en hel del läsning. Bland annat då om ni träffar Hans Andersen på gpbloggen. Så gör gärna ett besök där. Ja, intressant omstart alldeles strax med 3 förare. Vi tar bort Nicky Pedersen, utesluten efter att ha orsakat incidenten.